It's a pike. Small pike. Good job. It's a good start. Hej då. Bye bye. Vad fan är det där? Vad sa du? Nej, fan eller? Det är en gädda. Fan, det är inte fel att sitta fast eller? Tanne, kolla på stjärt eller ryggfenan på han. Men den curlar sig. Hej då. It's no problems. Where be the fish? Yes. Missed the big trees. Oh, yes. Jag såg han, den där jäveln. Hörru, lugna ner sig. Jag såg han. Åh, oh, fuck. Yes. No problems. It's a little. Han har bitmärke på ryggen. Kolla. It's a big fucker somewhere. Hi there, Mr. Pike. Alltså kolla bitmärket över ryggen. Den är fel. Och där bak, kolla, den har tagit hela stjärten på den. Hela den där var inne. Ja, jag hade ingen krok. En liten padda, Daniel. Daniel, det är ingen groda. Det är en paddock. Check it. Det här är ingen fråg. Ja, det är en lille liten liten paddock. Du ser ju vårtorna på den. Ja. Det är en paddock. Här har han. I don't want him. He's there now. Yes. I'm gonna put him somewhere safe. Där är han inte så safe. Nej, han får kjola ner här. Live life. The V formation. Hello birds. Yes. Good. Good. Good pike. Good pike. Very good. Mr. Big fucking pike. Come here, pike. Go for me. Jo då, gå. Jag har fått några paravan på den här borren. Med en gädda som var på borren. Jag tror det. Skulle vara lite trönt. Mr. Pikey. Sen är det för paravanen. Yes. Liten gris.
Jävlar djup den tog han. Har du någon tång med det? Tror inte det. Kan kolla. Is it filming? I think so. Okay. It's blinking out. Okay. Pim, look, it's coming here. It's coming here. Oh, it's going up. It's gonna go up. So cool. It's confused now. Might go here, babe. Yeah. Shit. But it's a young moose. It's okay. There's nothing to worry about. It's just so cool. Oh, it's running! It's running! Oh no!